coming at it. Kill. Helvete, jag såg inte att... ja. Nej! Han vände. Fan! Bra. Den ena, han som rössade upp till vänster, den andra då. Träffan? Ja. Där var han. Där är han. Nu tror jag vart fan. Men står länge. Nej. Är... inte bästa platsen här, men... Vad solar jag? Bra, det betyder att jag har 2 KT. Bara kolla. Han såg en här uppe. Det som är close mig. Tack. Tack för den. Nej, inte jag heller. What the fuck. Oh.